Sverige används provningsmetoden SP Fire 105 för att kontrollera fasaders egenskaper vid brand. Testet ska visa att fasader inte bidrar till omfattande brandspridning eller att delar faller ner vid brand. Genom att under kontrollerade former utsätta fasadelementen för extrem värme och öppen eld ser man hur materialet beter sig sekund för sekund. Allt dokumenteras med flera kameror. Prefab-system ville försäkra sig om att deras mest använda fasadelement levde upp till kraven och bad Rise Fire Research, för detta SP Fire, att utsätta elementet för ett brandprov. Trots att man har använt sig av sandwichväggar i betong i decennier så har aldrig gjorts någon liknande test i Sverige förut. Så varför tog prefab-system saken i egna händer och utförde testet? Ett skäl var att vi ville visa för oss själva att våra produkter verkligen håller den höga kvalitet som vi förväntar oss. Det andra skälet är ju att man faktiskt aldrig har provat en sandwichvägg av betong enligt den här provningsmetoden. Fast den har använts i Sverige i drygt 50 år i alla fall. Men det visade sig vara riktigt svårt att göra någon som helst åverkan på fasadelementet. Vi klarade med god marginal det tuffa testet. Av ren nyfikenhet ville prefab-system veta hur isoleringen inuti elementen hade klarat branden. Efter brandtestet så lät vi SP såga isär den nedersta delen av elementet. På den här bilden så kan man se hur lite påverkad av branden det elementet är. Då kan man också se att våra produkter klarar de här kraven med mycket god marginal. Eftersom vi fick så bra resultat på brandproverna så betyder det att en betongsandwichfasad är en mycket bra produkt att använda vid brandhänseende. Den främsta nyttan med det här testet är att vi kan visa att vi kan använda enkla lösningar som inte gör produkterna dyrare. Och vi kan använda samma enkla lösningar i alla projekt.